Hej och välkommen till religionskunskap 150 poäng med mig, P.O. Särnamma, för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Idag ska vi prata om buddhismen, och på bilden ser vi Buddha i lotusställning. Gör lite märkliga tecken där med händerna som ni ser. Ja, sitter lite vackert i en skogsmiljö. Det finns mycket att säga om buddhismen, och kanske känner igen någonting ifrån det hela. Jag tänkte börja med legenden om Buddha. För buddhismen är ju speciell jämfört med hinduismen. Buddhismen växer upp i hinduismen i en indisk kontext då. Det är visserligen södra Nepal, men norra Indien kan man säga. Landsgränserna har ju skiftat genom århundraden och årtusenden. Och riken har kommit och gått. Men det är en indisk-hinduisk kontext buddhismen växer fram. Så allt som finns i buddhismen finns också i någon mening i hinduismen, åtminstone som ett frö då. Så man har svårt att hålla isär hinduism och buddhism, så är det fullt begripligt. Hinduismen har ingen enskild grundare, men buddhismen har. Man tänker att det är en adelsman i norra Indien, södra Nepal, ungefär 400 före Kristus, som heter Siddhartha Gautama. Han är grundaren, och det verkar rimligt att tro att det är historiskt korrekt. Så långt historiskt korrekt någorlunda. Årtalet är jättesvårt att få ordning på. Men nu kommer lite mer legendartat stoff då. Han spås vid sin födelse att bli antingen en stor världslig ledare eller en stor andlig ledare. Och pappan gör ju allt för att undvika att pojken drabbas av grubblerier och blir religiöst orienterad. Utan istället vill ju pappan att han ska bli som honom, en världslig ledare, och gärna ännu bättre än honom kanske. Så Buddha, Siddhartha, som han ännu heter, lever innanför palatsmuran i ett lyxigt liv med fru och barn och allt vad man kan önska. Men 29 år gammal går han utanför palatsmurarna. Han blir nyfiken. Han tar sig utanför och färdas i häst och vagn här, som man ser på bilden. Och då möter han livets lidande i olika former. Och först möter han en gammal man. Sen möter han en sjuk man. Och sen en död person. Och Buddha börjar grubbla och inser att livet verkligen och oundvikligen innebär lidande. Och då undrar Siddhartha, hur kan man undvika och slippa livets lidande? Han väljer att bli tiggarmunk och söker upp heliga män för att ta intryck av dem, och det är den sista bilden här i serien. Och om jag minns rätt från legenden här så ansluter han till ett extremt sällskap som fastar väldigt hårt och lever i, ja, på ett riskorn om dagen och en droppe vatten om dagen, i den storleksordningen. Men han mår inte bra av det här, och han tycker inte det hjälper hans sak. Så han väljer att lämna det här sällskapet och istället jobba på egen hand, och han sätter sig med, och han väljer bort den extrema livsstilen att fasta hårt, och väljer en medelväg liksom, och mediterar under ett bodhiträd länge. Och där så småningom så vaknar han upp, som om livet hade varit en dröm till dess. Nu vaknar han upp och ser allt klart och tydligt. Han blir Siddhartha. Siddhartha blir Buddha.
den upplyste, eller egentligen den uppvaknade. Och sen frestade att låta allt vara, men väljer han att börja predika och prata om detta. Jag tror han söker upp sina tidigare vänner också från den extrema gruppen som fastade så hårt. Och han får ju många följare. Och buddhismen blir ju en av världsreligionerna. Så någonting är det som... något intressant finns det då kanske i buddhismen. Rimligtvis. Folk är intresserade av det här. Och vad är då målet för buddhister? Det är, ja, man kan uttrycka det i orden som uppvaknande, upplysning. Nirvana är väl ett ord som förekommer inom buddhismen. Som är ett slags uppvaknande, upplysning då. Lycka. Finns det en del som säger faktiskt lycka. Happiness tror jag är ett ord som Dalai Lama, en känd buddhist från Tibet, säger. Och inre frid är också ett sånt uttryck. Och vad är det här inre frid? Hur kan man jämföra det? Hur kan man förstå det här? Jag brukar visa det här diagrammet där livet kan vara lyckligt. Man kan känna sig lycklig då. Man kan känna sig olycklig. Och så går tiden och man lever sitt liv och man vaknar på morgonen av en härlig låt eller någonting och frukost, man blir glad. Sen blir det stressigt att ta sig till skolan, blir man mindre glad, träffar man en kompis på bussen, ja men då blir det lite roligare igen. Och sen så kommer man in till skolan och det är lite stimmigt och stökigt. Men så får man ett sms från sin pojkvän eller flickvän och då blir man jätteglad. Det här blir toppen, dagen går, skollunch. Och sen så, ja, nu ser man fram emot slutet av skolan och så träffar sin pojkvän, flickvän. Och vad säger hon, han? Jo, nu är det slut och då blir man ju totalt deppig, hamnar på botten här. Men man åker hem, träffar mamma och pappa och allting blir lite mer okej igen. Så småningom man tänker, ja, det var ändå lika bra, det var en dålig person. Kanske man tänker då för att försvara sig själv. Och livet går och sen sen går man på religionslektion och börjar lära sig mer om buddhismen. Då blir man väldigt glad och inser att, ja, men det här med buddhistiskt liv, det kanske kan hjälpa mig att få ordning på de här känslostormarna. Jag orkar inte med det här. Så jag väljer att fokusera på lugnare känslor. Inre frid, happiness, lite sådär. Att inte svaja så mycket. Att jag får kontroll på mitt inre liv då. Vill man det som tonåring? Vill man det som ung vuxen? Kanske. Ja, kanske inte. Eller så vill man det. Känns oroväckande att kapa de här glädjetopparna då. Men skönt att bli av med de tråkiga bitarna naturligtvis. Vad är inre frid? Vad förändras med inre frid? Jag tänkte vi ska se lite på det. Så vi tar hjälp av Kung Fu Panda här. Nu kan det bli lite dålig upplösning, men vi försöker så gott det går här. En persika kan inte besegra Tai Lung. Det kanske den kan. Om du är villig att vägleda den och ge den näring och ge den tillförsikt. Men hur? Hur? Jag behöver din hjälp, mästare. Nej, du behöver tillförsikt. Tack för det. Och det var mästare Shifu som fick inre frid. Går ni på länken så hittar ni ett klipp där Kung Fu Panda Po, menar jag, drakkrigaren, finner inre frid i del två av tvåan av den här serien av Kung Fu Panda. Något att fundera på. De fyra ädla sanningarna. Allt är lidande. Det var ju det som Siddhartha Gautama mötte utanför murarna till sitt palats. Lidandet kommer ur begäret. Kan man förstå det?
den andra ädla sanningen. Ja, kanske är det så att man förväntar sig då när man kommer från ett palats att allting är bara gyllene och underbart, att inte ska man behöva bli gammal. Han kanske inte har sett det tidigare. Hur man blir gammal och skröplig och kanske lite krumryggig och går med käpp. Man tänker sig att kan det gå så? Man förväntar sig kanske inte att bli sjuk. Man har en förväntan på livet att kunna vara frisk och pigg och ung. För alltid. Och inte förväntar man sig kanske att dö. Men begär kan ju vara så mycket annat. Kanske man önskar man sig en pojkvän, flickvän eller någonting annat. Och man lider när man tänker att andra har det. Och det är ju ett slags begär då. Kanske kan man leva lättare om man... Ja, hur gör man nu då? Jo, lidandet upphör när begäret utplånas, så skulle man sluta drömma om det där man inte har. Då kanske man kan leva lite lättare. Och då tänker vi oss det här onödiga lidandet. Det är klart att man ska drömma och ha förhoppningar om framtiden. Jag tror faktiskt det är helt okej att vara buddhist och ha det. Det är inte det, utan det är just det lidande som uppstår. Det onödiga lidande som kan uppstå när man längtar och vill ha det väldigt, väldigt mycket. Det går att hantera genom att följa den åttafaldiga vägen, kan begäret utplånas och det blir lättare att leva. Så, de fyra ädla sanningarna leder fram till den åttafaldiga vägen. Att begäret kan utplånas, de fyra ädla sanningarna, innebär inte att allt är lidande. Det är den första poängen. Alltså, men det är inte slutpoängen. Slutklämmen är att begäret kan utplånas. Och vad är då den åttafaldiga vägen? På det som snurrar runt nu, det är ju inget, det är ingen, vad ska man säga, ratt till ett fartyg eller sådär. Utan det är då, eller det kanske är den illustration. Men jag tror att det ska illustrera den åttafaldiga vägen. Åtta vägar till ett och samma mål. Precis som det är åtta ekrar i det här slags hjulet då. Som går in mot mitten, som är inre frid. Utplånandet av begär och den här inre stabiliteten då, när man kan hantera alla önskemål och drömmar man har som är kanske som ger en lidande då. Vad är det här nu då? Ja, det, om jag tar fram allihopa åtta stycken, så kan man sortera dem i vishet, etik och meditation. Och vishet, det handlar om någonting, kunskap, något man ska förstå. Och etiken handlar om att leva rätt, bete sig rätt. Och meditation är ju det som är det inre livet då, hur man ska jobba med det. Den åttafaldiga vägen kan sammanfattas i tre huvudspår då. Och vad innebär det då? För det är väl kanske det som är centra i buddhismen ändå. Och det gör ju att nu ger jag en fantastisk, men en överblick då. Och då är det så här. Rätt kunskap innebär att man ska förstå karmalagen. Att allt man gör får konsekvenser. Allt, kastar man en sten på vatten, blir ringar som sprider sig vidare. Säger man någonting om någon, så är det som att man sätter igång en process. Och det fortsätter och fortsätter. Där ska man vara försiktig då. Så att man inte skapar så mycket ringar på vattnet. Allt är föränderligt. Livet innebär förändringar. Man blir så småningom gammal, förhoppningsvis. Alternativet är lite tråkigt. Man blir någon gång sjuk. Förmodligen många gånger. Och en gång så kanske man dör då. Allt, ja, troligtvis dör man. Ja, tyvärr. Och allt kan sammanfattas i någon slags lidande då. Men nu gäller det att komma ifrån lidandet också. Och
Rätt tanke är ett slags icke-dömande och ett förhållande till andra människor och till livet. Och att inte döma här. Att se det som det är. Vakna upp, klart, se det vad det är och inte bli skrämd och ta bort blicken liksom, eller försöka sudda ut verkligheten, utan se det som det är och inte döma. Se det som det är och släppa det och inte döma. Återkommer lite mer till det sen. Rätt tal, nu är vi inne på etiken. Rätt tal, man ska inte ljuga, svära, skvallra, pladdra. Vi pratade om, man kan se en liten film som jag brukar visa då. Där pratar man ju om 5 levnadsregler. Att inte, att inte döda, inte ljuga, inte dricka alkohol, inte leva sexuellt utsvävande och inte. Vad jag nu sa, döda kanske. Jag kanske tappar bort någon där, sorry. Rätt handlande, inte döda själar, leva sexuellt utsvävande. Det kan sammanfattas i 5 stycken punkter här och jag kanske missar någon här. Rätt livsföring, att inte ha ett yrke eller en livsstil som inte funkar med den här buddhistiska läran då, till de här 5 reglerna till exempel. Man får inte handla med vapen, slavar, prostitution, slakt, uppfödning till slakt, droger och gifter. Precis. Det kanske var det vi saknade här. Man får inte, droger ska man inte använda som buddhist också. Jag tror det var 5 där. Och rätt strävan, att rena tankarna från de etiskt felaktiga. Ja, och fylla dem med gott. Så att det räcker ju inte med att inte göra fel. Utan att också inte vilja göra fel. Så att man strävar mot det goda, inte mot det onda. Man ska försöka låta bli och tänka hämndlystna tankar. Rätt uppmärksamhet kallar man ju mindfulness då. Träna sitt uppmärksamhet. Och det här är ju meditation, nu är vi inne på meditation. Och mindfulness är ju en form av meditation som vi har tagit till oss till västerlandet. Där man liksom fokuserar just på detta med att leva i nuet. Att träna sin uppmärksamhet, att vara i nuet. Oftast är det ju andningsövningar som man tänker på sin inandning och så andas man ut lugnt och fint. Och så försöker man fokusera på detta enkla liksom. Att hålla tanken på det här superenkla, att andas in och andas ut. Och för att kunna träna sitt fokus då. Klarar jag detta enkla, att bara andas in och andas ut och tänka på det? Om jag klarar av det kanske jag kan hålla fokus på andra saker som kräver min uppmärksamhet. Eller kanske också kunna släppa saker som inte är aktuella just nu för min uppmärksamhet. För det poppar ju upp tankar hela tiden och det är det man måste lära sig hantera, tycker man, inom buddhismen och inom mindfulness. Så att det kan vara gynnsamt för en då. Vi har ju en förmåga att älta saker, tänka tillbaka på dumma saker man har gjort, dumma saker som andra gjort mot en, och sen att oroa sig för framtiden. Så på många sätt så lever man sällsynt i nuet, och det är det som är fokus här, nuet, nuet, nuet. Och i detta ska man också försöka låta bli att döma och tolka, utan bara notera saker och sen släppa det. Och rätt koncentration i bästa fall leder det här fram till inre frid. Var väldigt kortfattat om den 8-faldiga vägen och förhoppningsvis fick jag någorlunda rätt. I huvudsak. Inre frid. Inner peace begins the moment you choose not to allow another person or event to control your emotions. Man kan få inre frid när man inte låter saker utanför kontrollera ens tankar, känslor, utan att det är jag som har kontrollen liksom. Nu är det bara lite kvar. Vi försöker med det sista också. Buddhistiska inriktningar, Theravada, de äldstes lära, där de den liksom mest originala, nära originalet liksom, för Buddha levde som munk och den bygger mycket på munklivet då.
Och inom Theravada så ser man Siddhartha som en upplyst människa, speciell men ändå bara människa. Och alla borde bli buddhister. Här är mycket förenklat om Theravada Mahayana. Och Theravada finns ju i Thailand. Ja, jag var tvungen att byta min PowerPoint där. Jag inser att det var ju en liten gammal variant jag hade framme. Så buddhistiska inriktningar är Theravada till exempel. En illustrerande bild där. Thai-buddhismen tillhör den här grenen. Om man ska vara munk som man åtminstone en gång i livet och minst en vecka då. Och det kan räcka med en vecka. Typ som konfirmationen eller lumpen. Och Mahayana, den stora korgen, alla får plats. Den första Theravada är ju svår, det bygger på munksystem då, men Mahayana är enklare, man har bodhisattvor som är himmelska buddhor, förutom Siddhartha, som kan bättra på karman och hjälpa en om man ber till dem. Och efter döden kan man återfödas eller komma till himlen då. Liksom. Man kan återfödas eller komma till himlen. Kanske kan man uppnå nirvana, kanske, men det är ju väldigt svårt då. Istället finns det lite andra lösningar för livet efter detta, så att säga. Dalai Lama har vi där. Han tillhör den tibetanska buddhismen och Mahayana-grenen. Vad är det mindfulness? Ja, mindful, det är ju när sinnet är fullt med saker och ting. Man önskar massor med saker, har massor med känslor. Man står där med sin pojkvän, flickvän men man landar inte i nuet kanske, utan man tänker på det som har varit och det som ska komma. Man önskar sig massor med saker. Medan då mindful, då kan man landa i nuet och se. Ja, man tänker på trädet, man ser trädet, man tänker på trädet. Man är här och nu liksom och upplever det. Och då kan det bli mer sanna upplevelser. Man tar vara på livet kanske på ett bättre sätt. Ja, förespråkare för mindfulness som vi har tagit med oss till västvärlden, som är en form av buddhismen utan det religiösa, utan bara tekniken, meditationstekniken, det är mindfulness. Och man menar att den är icke-religiös. Kritiker menar att det ändå finns religion i det hela. Mindfulness handlar om att vara aktivt närvarande. Man uppmärksammar vad man tänker på. I en andningsövning till exempel. En annan koncentrationsövning kan också vara. Och så försöker man, när tankar dyker upp så försöker man bara notera dem och sen släppa dem. Liksom. Och så försöker man landa i koncentrationsövningen igen. Man menar att sinnet tränas som en muskel när man släpper tanken fri. Ja, man kan ju inte koncentrera sig så jättelänge för sen driver tankarna iväg. Men då tar man tillbaka koncentrationen och sen så driver man iväg. Och så tar man tillbaka den. Det blir som en slags träning, muskelträning, fast med tanken. Och att då kan man bli starkare, få en inre styrka. Precis som man med träning kan få en yttre styrka och en kondition. Och precis som med vanlig träning ser man ju inget omedelbart resultat. Man får kämpa på ett tag och det kan kännas helt meningslöst. Precis som vanlig träning, helt meningslöst. Det leder ingenstans, jag bara plågas och bara lider, jättetråkigt. Men kanske händer något på slutet. Ja, mindfulness-förespråkare och buddhister menar att det händer någonting. Ja, och sen lekte vi lite med tanken. Vad kan åttafaldiga vägen vara på 2020-tal? Vi lekte lite med tanken här. En klass då. Vad kan det vara med rätt kunskap, rätt tanke, rätt tal och rätt livsföring och rätt strävan och rätt uppmärksamhet idag liksom. Rätt koncentration kan det vara att släppa mobilen till exempel. Ja, fint. Då är det slut. Vi klarar det på 30 minuter, inklusive film. Hoppas det funkade. Slut för idag.